Jag har hissat på Landskrona stadshus. Ja. Oj, vad snabbt det är. Dörr, ja. Häftig dörr mot den. Ja, vad snabbt det är. Jag har hört den sen. Det är klar. Oh, snabb. Så snabb. Oj. Tack. Ja. Filmning? Yes. Ja, det är... Theo tycker om att filma hissen. Se där. Om man kommer åt så högt. Nej. Och så ser man på dörren när den åker. En väldigt snabb... Dörrmotor. Dörrarna. Ja, man har stress. Plan 100. Åker rätt så fort. Det gör de. Tycker om den liksom. Mm. Den är lite tråkig så här. Ja, faktiskt. Den är utformad. Mm. Väldigt effektivt. Ja, så ser vi här. Så ser det ut här. Nu åkte den hissen, minsann. Nu åker vi ner. Till. Antingen. Precis ungefär likadan kost som från den förra, va? Det är jättebra. Så. Sådär, nu är vi klara. Och vänta.